med ett snöre. Och så står du till och rycker i snöret. På den tiden hade man inte datamaskiner. Nu ska vi utföra detta stundtrick för dessa slutliga människor. Ni får gärna titta om ni vill. Filma, fotografera, lägg ut det på YouTube. Jag har blivit en snurra på tråd här bara, men det är värt att vänta på. Jag kan samtidigt berätta att 16.25 där borta på scenen så kommer vi att framföra en äkta mexikanare ur filmen Pensionatparadiset. Och vi ger plats! Ja, kör förbi, kom igen! Ja. Här var det stundtrick. Här var det stundtrick. Stundtricket. Ja, på. Oj, vad ser vi till det? Och det är den restaurangen i Sverige som har haft den här gästen. Ja, då är det så här. Vi har på Riksarkivet hittat den versen på låten En äkta mexikanare som aldrig kom med i filmen. Den kommer uruppföras 75 år senare. Alltså 16.25 idag, där borta. Nu ska vi göra det här. Där är vinnarna, va? Där är vinnarna. Detta tjusiga par har vunnit den här stuntscenen. Jag kommer nog in bakom här. Jag drar i snöret. Ni kommer inte att förstå vad det är som händer. Oj, nu ska vi se. Det gör inte vi heller. Så, ni får stå på den sidan. Så. Ja. Sätt den på skallen. Här är det. Ja. Så där. Ska vi ställa oss där borta, Lilo? Ja, ni ställer oss där borta. Så, ja. Okej. Okay. Ja. Ingen anledning till oro. Så. Nu syns du. Ja, jag ska inte synas. Vänta då. Gå till det sträckt snöre. Ja. Berätta kort scenen, Lola. Ja, mina damer och herrar. Det här är en scen ur Pensionatparadiset, har du sagt det? Nej, ja, okay. 75 år har sagt också. Berätta bara kort vem som är vem. Ja, han är han och han är han. Ja, ja. Julle Bergström är stor och oerhört, det är inte, utan jag ska hjälpa pensionatsvärdinnan Julia Caesar i alla fall. Det här är inte Julia Caesar, utan det här är matgäst som kommer plocka på smörgåsbordet. Han kommer plocka och jag står bakom den man. Smörgåsbordet är här. Serverar lax idag. Väldigt vanligt på den tiden. Och det som händer är att... Har du sagt det? Nej. Nej, det har jag inte sagt. Det som händer är att jag pepprar min lilla tallrik. Och sen får jag ett kraftigt dysanfall. Och på den tiden löste man det här stundtricket. Så här elegant. Och om inte ni ser där borta så tycker jag att vi ska gå dit. För det här kommer inte uppfattas roligt annars. Man måste se det från sidan. Ja. Men vi kan inte uppehålla för länge. Nej. För att det här är spänningen olidlig. Nu kör vi. Ni har vunnit. Nu kommer scenen för er skull. Det är risk för skada. Ja. Ja. Är ni klara? Ja. Ja, då kör vi. Ja, då står jag och plockar på med sillsallad då. Yeah! Applåder! Va? Det var det väl där? Tack så mycket, tack så hjärtligt. 16.25 på stora scenen. En äkta mexikanare. Uruppförande av vers 2. Vi kommer att deklamera den så ni inte visar någon enda stav.